Tack så mycket. Tack. Ja, när man lyssnar på Ingvar så inser man ju vad som väntar. Ett fortsatt stenhårt politiskt agitationsarbete ända upp mot de 80, det kan jag försäkra er. Så jag har just börjat. Jag hade ju förmånen att få vara partiordförande och statsminister och ha en sån fin kamrat som Ingvar att luta mig emot när det behövdes. Och det kan jag försäkra er att det behövdes ibland. Det är ett uppdrag där du är ensam, utsatt, granskad, kritiserad. Sällan att du får den där klappen på axeln eller det där berömmet eller erkännandet. Det tar man bara för givet att det ska man förstå att man får. Så fungerar det. I de lägena är det viktigt att det finns ett parti som sluter upp omkring den som är just nu vald att föra partiets talan och göra det främst. Jag fick göra det under lite mer än 10 år. Och under den tiden kunde jag luta mig mot Ingvar. Nu är det Mona som gör det. Och hon ska känna att hon kan luta sig mot både mig och Ingvar. Och ändå är det så att hon också kommer att uppleva det som Ingvar och jag upplevde. Att man ibland känner sig ensam, sliten och trött. Då räcker det inte bara med partikamrater. Då krävs det också en och annan fin partivän. Dessa partivänner, det är de som ringer. Några har fått telefonnumret och så hör de av sig. En sån partivän som betyder mycket för mig, men också för Ingvar. Han sitter här på podiet idag och det är Kolle. Kolle är en fantastiskt optimistisk person. En härlig partivän. Och man visste ju att man kanske hade gjort en dålig insats. Man förstod det. Och man insåg att det gick inte bra. Då var Kolle där i luren. Och på sin kronobergska så berättade han hur in i helsike bra det gick. Och det var skönt att höra det. Även om man nog förstod att det inte var sant. Tack Kolle och tack alla ni andra som är partivän. Men kom ihåg en sak. Ingvar var granskad. Jag var ännu tuffare granskad. Mona har det ännu mycket värre. Och det blir hårt det år som ligger framför. Det krävs många partivänner nu. Och det krävs att vi håller ihop. Och att vi riktar udden mot de som är våra politiska motståndare. För vi ska ha en ny regering och den regeringen ska ledas av oss socialdemokrater. Dit ska vi. För mig är socialdemokratin oupplösligt förenat med 4 saker. Först, ett utvecklat, aktivt, fackligt, politiskt samarbete. Våra fackliga organisationer, våra fackliga kamrater, de är våra bästa bundsförvanter i ett arbete för att utjämna klassskillnaderna i Sverige. Socialdemokratin är en vänsterrörelse. Socialdemokratin är en rörelse för rättvisa och frihet. Socialdemokratin är en rörelse för solidaritet. I det arbetet är vi svaga, är vi slagna till slant om vi inte håller ihop med våra fackliga kamrater. Facklig politisk samverkan ger oss valsegern 2010. Vi är och förblir en rörelse som ser skeptiskt, kritiskt på marknaden. Marknaden är en
utmärkt tjänare men en usel herre. Vi tror på politiken. Vi tror på politikens betydelse och på politikens inflytande. Vi tror på den demokratiska processen. Vi vet efter de misslyckanden vi har sett internationellt och också i Sverige vad gäller marknadens agerande att allt fler människor begriper att vi behöver den typ av blandekonomi som socialdemokratin står för. Marknaden är tjänaren, politiken och demokratin är herren. Där står vi. Glöm aldrig att det stora gemensamma projekt vi har, att alla ska ha rätt till bra vård och bra omsorg och bra utbildning, är det största praktiska bidraget till jämlikhet i vårt land. Det är viktigt att det också fortsättningsvis utgår från de idéer om jämlikhet och frihet som var det som en gång i tiden gjorde att vi byggde upp det utanför marknadens kontroll, men numera gärna det med hjälp av marknaden, men aldrig i positionen av att marknaden är herre, marknaden är tjänare. Socialdemokratin utmärks också om vi jämför oss med länder runt omkring. Den svenska socialdemokratin, av att vi har valt en egen linje utrikespolitiskt. Det är viktigt. När man kommer till regeringsalternativen så är utrikespolitiken, säkerhetspolitiken, en avgörande fråga för många väljare. Och för oss har det alltid varit naturligt att tala om trygghet och säkerhet, både här hemma i det vardagliga livet, men också i Sveriges som nation. Relation till omvärlden. Vi är alliansfria. Vi ska fortsätta att vara alliansfria. Ett NATO-medlemskap är inget alternativ för Sverige. Lika fullt hör vi allt fler tala om att det är där vi ska hamna. Vi ska inte till NATO. Vi ska fortsätta att vara alliansfria. Vi ska tilltro oss den möjligheten att vi kan sätta en dagordning också internationellt. Vi vill påverka, vi vill vara fria, vi vill stå för solidaritet och frihet också i utrikespolitiken. Därför är vi alliansfria. Socialdemokratins styrka har varit och är att vi alltid har varit odogmatiska. Målen, de har vi varit lojala mot. Medlen, hur vi kommer dit, ja, det får vi pröva från tid till annan. Förmågan att förnya, ompröva, är det som har gjort att vi ständigt har fått förnyat förtroende. Och dit ska vi igen. Den stora uppgift som nu ligger framför oss som socialdemokrater är att leda den stora politiska process som måste engagera också marknader och ett internationellt samarbete för att möta den stora klimatutmaningen. Det ligger framför oss. Det är inte frågan om mitt liv. Jag kommer nog att gå till en bättre värld innan vi ser klimatkatastrofens effekter i det svenska vardagen. Det är mina barn och det är deras barn vi talar om när vi diskuterar klimatpolitik. Det är en djup moralisk fråga. Vi måste ju fråga oss själva om vi ska lämna ifrån oss de som kommer efter oss en jord som var sämre än den vi ärvde av våra föräldrar. Risken är ju att det är på det viset. Och tiden rinner ut. Nu kommer vi upp till ett stort FN-möte i Köpenhamn om några veckor. Det finns väl anledning att varna för att det inte blir den stora avgörande framgång som vi så väl behöver. Och samtidigt rinner tiden ut. Det är som en cancer, brukar jag säga. Vi vet att det finns någonting där uppe i atmosfären som växer. Men samtidigt så verkar det som om folk säger och politiska ledare säger att vi kan nog vänta ett tag till. Det går nog över. Det är ingenting. Det blir ingenting. Det blir nog som det var förut.
igen. Samma sak som vi alla har upplevt i vår omgivning när vi har mött människor som har drabbats av den här hemska sjukdomen jag nyss nämnde. Och ibland går det över. Ibland blir det ingenting. Men ibland går man för länge och väntar. Och sen finns ingen väg tillbaka. Det är den enskilda människans helvete. Men samma typ av psykologi finns i politiken omkring klimatfrågan. Går vi för länge och väntar så finns det kanske ingen väg tillbaka. Och vad är det som ska göras? Är det så svårt och är det så farligt? Nej, det är det inte. Det är en modernisering av jordens kraft- och energiförsörjning. Det är en effektivisering. Det är ny teknik. Det är forskning. Det är investeringar. Det är utbildning. Det är fördelning och fattigdomsbekämpning. Det är sånt som är förknippat med ett gott samhällsbygge. Ett gigantiskt projekt som marknaden inte kommer att leda. Utan det krävs politiska signaler och politiska initiativ. Och där finns vi. Vi tror på politiken. Politiken är viktig. Det är därför vi är socialdemokrater. Samtidigt inser vi att om vi bara ska luta oss mot politiska beslut så kommer ingenting att hända. Det krävs också att ett näringsliv engageras. Det krävs också att det skapar ny ekonomisk utveckling som står i samklang med vad naturen tål. Nästa stora steg i den ekonomiska utvecklingen kommer att tas just därför att vi tvingas göra den ekologiskt uthållig. Så formulerade sig den socialdemokratiska regeringen redan i mitten på 90-talet när vi skrev en ny läroplan för den svenska grundskolan. Så är det. Det är ett projekt för att modernisera världen och den moderniseringen är i linje med det bästa av socialdemokratins traditioner. Den uppgiften ska vi ta oss an. När jag fyllde 60 år, det har jag gjort även om ni inte tror det. Så fick jag en present av ABF och det var att jag skulle göra en folkbildnings- och föreläsningsturné genom Sverige om klimatfrågan. Jag lovade Kolle att det ska jag göra. Jag är glad för uppvaktningen. Jag vill ha dock 6 stycken bra platser i Sverige där lokalt partifolk organiserar värdskapet ihop med ABF och sen ska vi föreläsa och sen ska vi debattera och sen ska vi folkbilda. Finns det någon här som är intresserad av att ta upp den möjligheten så står jag till förfogande, jag vill bara säga det. Och dit kommer vi alla förr eller senare, till den punkten då det som är det fina med politiken det är att vi får fortsätta att tala. Tala och debattera och diskutera. Inte därför att vi bara ska prata bort en stund, utan därför att vi ska påverka en opinion. Därför att vi vill bygga ett samhälle. Socialdemokratin har lösningarna för det framtida Sverige. Socialdemokratin sluter nu upp kring inte bara partiet som sådant, utan också kring partiets ledning. Sen går vi till val. Sen ska vi ha en ny regering. Och sen ska vi fortsätta att bygga i Sverige för rättvisa, jämlikhet och solidaritet. Tack för att ni lyssnade.